Det har nu gått en vecka sedan Hamas-ledaren Ismail Haniyeh dödades i Iran. Sedan dess har omvärlden väntat på motattacker och att konflikten ska eskalera. Jag är nu med mig reporter Emil Forsberg och fotograf Niklas Hammarström på plats i Israel. Emil, en vecka har man väntat på svar från Iran. Hur är det i Israel nu? Det är en fortsatt en spänd väntan och många som är nervösa över hur den här hämnden kan tänkas ut. Det kommer ju ständigt notiser om olika drönare och raketer som är på väg mot olika mål i Israel och som sen blir nedskjutna av luftvärnet. Men än så länge är alla övertygade om att den här hämnden ännu inte har inletts. Mm. Men varför har det dröjt? Eller vad finns det för teorier om varför det har dröjt? Hizbollah-ledaren Nasrallah höll ett tal igår där han pratade om att den här ovissheten som israelerna nu känner är en del av det här straffet efter att man dödade Fouad Shukr i Beirut, som är en stor Hizbollah-ledare. Han pratade också om och pekade ut Haifa där vi befinner oss nu och sa att invånarna här ska vara beredda på olika scenarion för en attack. Mm. Och hur är den här ovissheten i Israel? Ja, alltså här i Haifa så är ju butiker och fortfarande öppna, människor ute på gatorna och på stränderna. Men det är klart att folk är rädda och man förbereder sig nu för vad som kan komma att hända. Mm. Och är det så man tog emot det här? Som du sa där, så sa ju Hizbollah-ledaren då att han pekade ut Haifa som ett troligt mål. Är det så man, eller har det gjort att man blivit oroligare i Haifa? Ja, folk här är ju rädda, men man försöker ju leva på som vanligt. Det är också något som myndigheterna här har uppmanat till. Men det är klart att det finns en stor oro för att det ska hända någonting här. Mm. Och ni har ju varit där i några dagar nu, eller Israel i några dagar nu. Vad är det ni har varit med om? Igår var det ju en drönarattack här, ungefär en halvtimme norr om Haifa, som vi var på plats och bevakade. Där det var en explosion alldeles vid motorvägen där 17 personer blev skadade. Det var flera IDF-soldater men också flera civila. Sen har vi också varit uppe mot gränsen mot Libanon, där det är kanske som mest oroligt just nu och där folk blir flyttade ifrån gränsen mer in mot centrala Israel till de stora städerna. Och där sker ju också attacker nästan dagligen. Än så länge har det varit väldigt få dödsfall dock. Mm. I Palestina så är ju situationen fortfarande fruktansvärd med attacker. Hur märks det av i Israel? Ja, men det är många människor som vi har pratat med här som tycker att det är en fruktansvärd situation det som händer i Palestina och i Gaza och som bara vill ha slut på det här kriget. Samtidigt så finns det också de som tycker att det är liksom nödvändigt för att man ska kunna besegra Hamas och som också hoppas på att det ska bli ett storkrig här med Iran och Hizbollah för att det till slut ska kunna bli lugnt här i Israel. Mm. Så att det är ganska splittrat. Ja, så många stöder fortfarande kriget? Många stöder kriget, absolut. Så att det är ganska delat här. En del är trötta på den här situationen och en del hoppas på ett storkrig för att man till slut ska kunna hitta en lösning. Mm. Och vad tror du om du pratar om framtiden nu? Hur ser det ut? Människor här ser nog ingen lösning på den här situationen just nu. Det har pågått så himla länge och det är svårt att se hur det här skulle kunna lösas. Men då lyfter man fram den här situationen med ett storkrig som en av få möjligheter till det här. Mm. Tack så jättemycket, Emil Forsberg, på plats i Israel alltså. Och vi kommer självklart hålla er uppdaterade om den här konflikten och eskaleringen som väntas. På återseende. Tack.